Tjänstemans, Seminär och Kevin och Xenera. Kevin och Xenera, yeah. Och välkomna till ännu en liten Minecraft PvP Hunger / Hardcore Games. Och yeah. Ja, idag kör vi på en liten mini-HG. Det är bara 41 Kord. Spelare inne. Och Kord, Xenera. Minus 150. Okej, minus. Eller minus plus bara. Ja. Yeah. Okej. Okay. Så ja, jag har facecam idag som ni ser. Så om ni vill ha mer facecam så gillar du videon så ni jag vet. Vänta, vad sa ni nu? Minus 150. Ditåt. Nej, ditåt. Nej, ditåt. 150. Nej, minus 150. Ja. Efter Xenera. Så ja, det är jag. Så vi har kört väldigt många HGs nu och det har gått skit i alla, men de har varit riktigt roliga. Så jag hoppas att det här också blir en lyckad rolig HG. Så ja. Så jag funderar på att sätta ihop alla de failade HGerna till en HG sen någon gång. Så, för de blev faktiskt riktigt lyckade. Så, och vi kom roliga. Sjätte plats. Och det var väldigt roliga spelare man mötte i dem. Vi slarvade sönder. Vi ger en shoutout alltså till dem. Jag kommer inte riktigt ihåg deras namn. Rasse. Rasse, ja. Och Bad Boy PvP. Bad Boy PvP, ja. De var roliga. Ja. Så, ja, vi träffade, sprang runt i cirka. Vi träffade en hel del subs också, vilket det är kul. Alltså, det är självklart kul att vi är så stora. Eller, nu ska vi... Ja, men det är kul att Creeper-armen har växt så mycket, så kan jag säga, utan formulera mig fel. Liksom. Så ja, för HG så är det nästan alltid subs inne. Eller i alla fall om man kör nu, vilket är alltid Creepers inne, vilket är kul. Men tyvärr kan jag inte teama med er, för det blir för mycket. Så det är lite synd. Vi kanske feasten, vi får se. Så... Nu, det här gamet var det bara 41 spelare, vilket är tur, så då är det inte så jättemånga. Men ja, ibland kan det vara extremt. 100% är subs. Är det du, Kevin, där som är kangaroo? Japp. Men var är ni? Var är ni? Jag har inga subs. Men vad gör man? Har du slösat på tiden med dem? Ja, men jag vet inte. Har du inte gjort seriöst? Har du tagit mushrooms? Jo, det har jag, men jag har bara fem av varje. Nej, jag har subs nu. Men var är ni? Kords? Minus 193, 200 typ. Ja, minus 200, minus, eller minus 200, 200 typ. Typ de koordinaterna. Okej, alla går dit. Hej. Ja, men där har vi kille. Där har vi någon. Han står och croucher. Hej Fabio. Vi springer efter dig lite en stund. Hej. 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 Vem? Det är han. Jävlar. Ja. Det är snyggt. Vad blir du av? Ada, jo. Jo. Art har vi på kompassen. Men jag är ju vid minus 200. Men, hämta minus 200. Hämta jag är vid minus 200. Där är någon. Jag tänkte bara ta den här killen. Där är Arf. Ja. Där, jag fick kompassen han på dig typ en sekund. Hämta Xenera, vi måste bara ta den. Bara spring mot F1 bara liksom. Men jag måste göra sups. Jag gör sups, jag gör sups. Okay. Jag är död. Jag kommer. Jag är död, men oh my god. Hey Kevin. Kom on, shit. Vad tog han vägen? Jag fick en. Vad blev det av? Synd, Xenera. Väldigt synd. Men det är bara 17 spelare kvar. Ska alltid dö. Du skulle gjort lite mer sups, lite snabbare bara. Ja, jag vet. Men alltså, det var det jag vet inte vad som hände. Jag gjorde stensvärden och det som tog tid. Vi kanske borde göra stensvärd. Jo. Okej, vi gör det. Jag gör samma mushrooms. Nej, vi går ner tillsammans. Det är bättre. Men gör ett åt mig så vaktar jag säger om det kommer någon. Så matchar jag bara upp dig. Ja, okej. Så ja. Jag hoppas att ni gillar att det är facecam. Kan vara inte speciellt markvärdigt eller så. Ni har antagligen sett mig förut. Så jag ser ut för er som inte har sett mig så. This is me. En riktig snygging. Så, ja. Jag ska också göra backup-svar till oss. Det är kanske bättre att ha två stensvärd. Jo, för en game när vi kör till mitt svart slit. Ja. Jag bara, exnerar ditt svärd. Då var jag tvungen att ge ditt svärd. Det var kul. Det var väl på det där gamen med Rasse och... Ja. Aj. Jag får hemma min kangaroo hela tiden. Var är du, Simon? Ja, du. Jag stack. Nej.
Jag kommer, jag tror jag vet ungefär vad det var. Jag ser Simon Sigge på kompassen. Oh my god, Simon Sigge inne. Jävlar. Oh my god. Spelar ni in? Ja. Åh jävlar. Står han inte TS? Hur det står. Chandan heter typ. Stör inte vi spelar in. Men ändå kommer han in och frågar. Spelar ni? Den heter Simons inspelningsrum. Joina inte. Och han bara. Oj, spelar ni in? Så. Så är Kevin bra. Har vi stensvärd? Vad är det? Bulls. Åh, det är bara spel. Skulle jag också kunna få lite bulls? Hej, där kommer någon. Laggar jag? Ja, jag vill ha ägget. Nej, fuck med, men. Nej, skitsamma. Jo, kom igen. Du mår skitsamma. You feel dizzy. Han kommer att tohitta dig. Your head feels clear again. Här, Simon. Men jag vill skapa gris. Men det gick inte att skapa. Nej, jag vill skapa. Det går inte. Det är inte så fungerar det idag. Blish, splash. Marcus Gatti. Varför gav du mig två stensvar? För att om du blir monkad. Heja, jag är monkey. Det är alltid bra att ha. Okej, vi går hit här borta då. Jag ville skapa gris. Men grisen ville dö. Vad blir Simon? Men Simon, varför springer du den här tiden? Jag springer efter Marcus Gatti. Gatti! Men han är madman. Han kommer dödas på två slag om vi står nära honom i typ en minut. Men då får vi se till att döda han innan dess. Ja, men om alltså bara... Alltså, det innan det blir ljud. Wow, jag derpar runt. Här är han. Derp. Aha, men inte då. Det kanske inte var han som var madman. Nej, han stack härifrån så. Vet du Okej, Simon, han är där. Jag går fram först. Okej, okay. Vi måste ta ut han tillsammans. När jag blir... Ja, men, jo, men... Lite klart. Tänk snej. Men. Aj, någonting låter. Det var jag. Som stolt var. Det var jag. Det var jag. Okej, Kevin och Gola. Jag typ håller på att tappa mitt headset. Oh my god, han drar asmycket på mig. Jag kommer. Okej. Oj, sorry. Ja. Härligt, tur. Det var härligt jobbat. Bra jobbat, Kevin. Bra jobbat, jag ger dig en high five. Aj, jag hade typ ett och halvt jobb kvar. Ja, men det var bra. Det var bra att du bara hade ett halvt. Eller det var bra att du fick ett halvt, ska man säga. Det kunde ju varit värre, du kunde fått noll HP. Yeah. Det hade stått ju helt lost. Det var två kvar som vi ska döda, Simon. Jag tror att de är team. Men det är bra. Det var för lite utmaning. Yeah. Det är lite kul. Lite roligt med varje utmaning. De är inte team. Nej, vad tråkigt då. Vad? Det var lite väl iswin. Alltså, okej, nu ska vi inte säga att vi har vunnit än, men alltså. Nej, men vi kan spela in kanske en till och hålla på stycken igen. Alltså, klockan är rätt mycket nu, så jag tror... Men vi får se om hur det går nu. Kan man gå skit i dem här? Ja, så tar vi inte han. Han kan ha Iron Armor. Ja, okej. Men, i och för sig. Okej, då går det 9 minuter. Nej, då är det BG. Ja, då är det BG. Mitt snabbaste Iron Armor creation är det kanske på... Tror det är 10 minuter. Nej, alltså, då fick jag ju inte typ springa. Nej, alltså, då fick jag ju inte springa kanske. Om man hittar kanske. Det i... Village. Ah, jo, ifsa, ja. Jo. Men nu menar mining, liksom. Aha, det menar du. Man kan väl inte hitta full iron armor i Village. Så när jag gör så är det för att jag tittar på min kamera, så tror inte att jag typ bara tittar åt sidan. Ibland. Han är här, Simon. Han håller på att grilla. Han grillar lite mat till oss. Han står uppe, kolla här. Oh, jävlar, ja. Hej. Oh, jävlar, Simon. Jag kommer. Kom, Kevin. Kommer. Oh my god. Snäll är uppe för man får sån får noll eller vad fan det normal. Ja. Yeah. Yeah. Så får jag vinna den för det vann förra dag när vi spelade in. Så hej då. Jag vill göra en liten rolig sak. Jag vill göra en rolig sak, Simon. Vadå? Okej. Jag ska har du något vet du?
Kolla här. Slå ner, vänta, du gör så här. Slå ner mig till, när jag säger stopp så ska du sluta slå. Hoppa ner i en ravin. Stopp. Oj. Nej, fan. Ja, okay. Man hör det bara. Man hör det så här bara. Nej. I alla fall. Oh, vad är det här? Right click to return. Det händer ingenting. Ja, i alla fall, tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Så får ni gärna ge den en like om ni vill ha mer facecam och mer HG. Så kommentera gärna om ni tycker jag borde göra en litet montage av de andra HG:arna när vi spelar in det som var roligast. För det här nu kan det bli riktigt kul. Så ja, vi ses i nästa video. Så gilla videon, kolla in Kevins kanal. Och ja, ha det bra. Så jag vet inte, exinerar du din kanal? Ja. Ja, jag kan lägga den i beskrivningen med om ni vill kolla in den. Så ja, ha det bra. Så ses vi i nästa video. Hej då! Hej då!